Nu är jag ute med Freja och solen skiner och tomten flinar. Om inte han grinar. Nej, det gör han inte. Han är så glad att snön har försvunnit. Titta, kära tittare. Så mycket snö som det har försvunnit. Nu är det ingenting på nästan. Och solen skiner, ser ni det? Den skiner rätt in i kameran. Kamerén, jag kommer från Kamerón. Och jag kan. Ding dong. Ching long, Freja. Jag provar det här, ett nytt inspelningsformat det här. Som jag inte använt förut, så jag får testa. Jag har haft kameran ganska länge, men jag har aldrig testat detta inspelningsformatet. Man är enkelriktad. Man gör inget nytt och provar inget nytt med kameran, utan det ska vara samma som förra året. Same the procedure last year. Jajamän. Titta här, bara det har smält bort det nu. Kolla här, det är inte mycket snö kvar. Ja, snö är det ju, men det är ju inte den mängden som vi har haft. Och här uppe bor Johansson i ett fönster där. Någonstans. Någonstans i huset. Och lilla stumpelumpan, hon går här och travar på. Och svansen går på henne hela tiden. Hon blev så glad när jag kom nu, så hon skrek. Hon skriker när husse kommer. Eller farfar menar jag. Jag är inte husse, jag är farfar. Ja. Mycket att lukta på. Många dofter. Jajamän, det är många hålor att stoppa nosen i. Här ser du grönnen. Så vackert det är utan snö. Nu kommer grönskan fram här, ser du det? Titta här vad grönt och fint det är. Jajamän. Så vill Hasse ha det. Men det vill inte lilla Gunnel. Nej. Hon gillar kyla och snö och skit. Nej, inte skit kanske. Nu var ju det igen. Men hon gillar snö och kyla. Jag kan tåla kyla jag med lite grann. Om inte det är för kallt. Då tycker jag inte det är så jävla roligt. Men lagom. Då är det friskt och skönt faktiskt. Nu är telefonen. Den håller på och plingar hela jävla tiden. Ja, oh. Det är märkligt. Okej, gott folk. Freja säger så. Okej, tjingling.